Muminfamiljen och deras vänner skulle fara på utfärd i en båt som de hade hittat på stranden. De beslöt att inte besluta på förhand vart de skulle fara, för det är mycket trevligare att resa på det sättet. Muminmamma, vi har nog tänkt komma tillbaka. Jag hoppas det. Det behövs det så där mycket för en utfärd. Man vet aldrig med havet. Men i alla fall. Men när vi kommer fram måste vi ju kunna göra upp eld. Vi hittar nog någonting. Men det är väl mycket trevligare om man är varm och om man sen får kaffe och pannkaka. Ungarna vill ju föra ut på äventyr. Här är nu bara det allra nödvändigaste. Skynda på nu allesamman! Mumin! Hej, snorkfröken! Oj! Aj! Du kunde ha trillat ner. Aldrig. Du borde vara lite försiktigare. Ta det lugnt. Kommer snorken med? Nej, han ville inte komma. Han sitter där med nosen i sina ritningar. Är det inte spännande att segla iväg i en riktig segelbåt? Ska vi inte fara snart? Det ser inte riktigt så ut. Hoppa, oj. Ska ni ta med allt det där? Ja, tyvärr. Din mamma behöver så mycket saker. Hör du, Mumin, vart är det egentligen vi ska fara? Vet vi det, pappa? Inte ännu. Hemul! Va? Har du hittat någon sällsynt växt? Nej, jag tror att jag redan har den här i min samling. Oj, ska ni flytta? Nej, bara ut och segla. Så ingen har frågat efter den där båten ännu? Nej. Vad ska ni göra med alla väskorna om ni bara ska ut i den där lilla båten? Lätta ankar! Aj, aj, kapten! Lätta ankar! Alla bara på däck! Alla bara på däck! Rodredikt styrbord! Rodredikt styrbord! Är inte Muminfamiljen här ännu? Åh, hej! Är det inte en fin dag? Jag undrar vart vi ska fara. Ja, det vet vi inte ännu. Jag vill inte fara så långt. Varför inte? Du förstår, jag simmar inte så bra och om vi skulle lida skeppsbrott blir jag bara till besvär. I det här vädret är det ingen risk för storm. Alla man ombord. Mamma, My, Mumrik, Snorkfröken. Kom nu, Hemul. Nu far vi. Far du också med? Muminpappan sa att vi kan gå i land på någon ö. Jag kanske hittar sällsynta växter. Skynda på nu, Sniff. Båten är ju full. Det finns nog plats för dig också. Kom nu. Ja. Skynda på nu. Om jag kommer med sjunker båten. Var inte fånig. Här ryms hur många som helst ännu. Titta bara. Nej, ser du? Nå, en till ryms det nog. Eller hur, pappa? Visst. Och vädret är lugnt och fint. Kanske en annan gång. Vilken rädd hare. Men nu far vi. Mm. Nu far vi, Sniff. Far ni bara. Dessutom tycker jag att någon borde sätta i Muminhuset medan ni är borta. Så omtänksamt av dig. Om du blir hungrig så finns det pannkaka på köksbordet. Tack så mycket.
är verkligen synd att Sniff inte kom med. Sniff är en riktig kruka. Han kan inte simma så bra. Han äter nog för mycket. Det här är livet. Ja, älskling. Vi har råkat ut för stiltje. Ska jag ro, pappa? Ja, gör det. Kanske snusmumriken kan hjälpa till. Det kan jag göra. Ni måste ro fortare. Jag ror så fort jag kan. Jaså, vi rör oss inte ur fläcken. Visst, det går bara lite långsamt. Jag önskar ni var mina galärslavar. Strömmen måste vara mycket stark just här. Vilket elände. På det här sättet får jag inga nya växter. Nåja, du kan ju alltid slänga ut en krok och börja samla sjögräs istället. Kan inte någon vissla efter vind? Många sjöman har förlist på ett lugnt hav. Mumin pappa, där borta är en ö. Den är alldeles för liten. Inte för mig. Titta, jag ror inte och ändå rör vi oss. Det har börjat blåsa igen. Titta, en så vacker ö. Den har en fin hamn också. Jag slår vad om att det finns sällsynta växter där. Hoppas det inte finns några sällsynta djur också. Jag ska göra en spis av stenar och koka kaffe och värma pannkaka. Någon får hjälpa mig med att leta efter drivved till bränsle. Pappa, jag hoppar i land med fånglinan. Jupp! Här är ju en massa nyttiga saker. Jag sa ju att det är trevligare om man har det lite bekvämt. Jag undrar om vi är de första på den här ön. Tack ska ni ha. Behöver du någonting annat? Tack, det är bra. Jag kunde kanske utforska ön. Det var en mycket fin idé. Kommer du med? Jag stannar här med Mumimamman. Här är ved till en hel vrakplundrareld. Åh, en sån massa ved. Vet ni vad? Det här är säkert en öde ö. Det skulle inte förvåna mig alls. Jag hade inte sett någon här. Men det har jag. Vad har du sett? Han var medelstor. Vad menar du med medelstor? Som jag. Hur såg han ut? Jag såg inte så noga. Han liknade lite ett spöke. Jag såg. Nå, kanske det var ett spöke. Hör du, Mumin, tror inte på mig, va? Visst gör jag det. Du trodde att du såg någonting. Tre ståndare, sju pistiller. Ett mycket intressant fynd. Ja. Och det där, det måste vara... Ja... Vilken tur att vi hittade den här ön. Den är full av sällsynta växter. Vad är det där? Kära någon, en barometer. Den står på regn och vind. Den är antagligen sönder.
Vad är ni för ena? Vad gör ni här? Och vad är det ni vill? Försöker ni säga att barometern är er? Säg nu vad det är ni vill och trappa inte ner alla blommor. Jag misstänker att det som myns och var en hattifnatt. Hattifnatt? Är det någon sorts spöke? De liknar faktiskt lite spöken, men de är helt ofarliga. Gå bort! Gå bort! Och det är någon som ropar på hjälp. Det låter alldeles som hemule. Hjälp! Gå er väg! Lämna mig i fred! Det är ju hemulen. Hjälp mig att komma ner. Hur har du lyckats få att i fnattarna så där arg? Inte vet jag. Jag knackade bara på den där stolpen här. Inte kan de ha blivit arga över så lite. Jag knackade också på den där barometern. Då trodde de antagligen att du tänkte fara iväg med den, misstänker jag. Snälla Mumrik, säg åt dem att jag absolut inte vill ha den. Hur ska vi få bort den? Skynda er! Jag håller på att glida ner. Vi måste göra någonting. Låt mig fundera. Skynda er! Hör på. Hattifnattarna kan inte höra och ser väldigt dåligt. Men deras känsel är fin. Försök vippa stolpen fram och tillbaka med små knyckar. Så här menar du? Fortare, fortare! Titta! Nu känner de hur marken skakar eftersom de börjar röra på sig. Hjälp, jag faller! Tror du verkligen att det där hjälper, Mumrik? Hemul! Hur gick det? Vilka otäcka små kryp. Deras barometer tar jag i alla fall. Nej, nej. Låt hellre bli. Varför det? Den är ändå sönder. Hur vet du att den är sönder? Vädret är hur fint som helst, men den här barometern står på regn och vind. Tänk att få pannkaka mitt i vildmarken. Tacka Mumin mamma för det. Mumin pappan är så bra på att planera allting. 0-0, det lägsta en barometer kan stå på. Det blir storm. Full storm om nu att ifnattarnas barometer hade visat rätt. Mm. Jag är inte så säker. Kanske den visar rätt i alla fall. Titta där borta vid horisonten. Det ser hotfullt ut. Låt oss fara hem innan det börjar. Vi hinner inte. Vi kommer säkert att lida skeppsbrott. Och hinner vi väl hem? Men det skulle vara så förfärligt snopet att fara hem genast. Vi har inte ens hunnit utforska den andra sidan av ön ännu. Men jag vill se mer av de där hattifnattarna. Tala inte mer om de där otäcka krypen. Jag tycker att vi borde fara hem. Vad säger Mumimamman? Det är ju du som är kapten, älskling. Ja visst. Låt mig fundera. Stannar.
Hela natten? Jag tror det. Men vi måste få upp tältet innan det börjar regna. Tältet? Mumin mamma var förutseende nog att packa ner tältet också. Mamma har då verkligen tänkt på allting. Men först måste vi rulla ihop seglet och dra upp båten. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Nu är det klart. Inte tror jag att vågorna kommer så här högt upp. Och nu, upp med tältet. Fort. Det där blev kanske lite för mycket för dig. Nej, nej, nej. Sitt där bara. Det tog på. När du har vilat färdigt så glöm för all del inte att binda fånglinan om ett träd. Man vet aldrig så noga med havet. Lita på mig. Nu sätter vi igång. Vilken dag. Oj, en sån blomma har jag aldrig sett. Oj, den här måste vara mycket sällsynt. Mumrik! Hur ser det ut? Det kommer regnet farande, som en grå gardin. Kom nu, vi blir genomvåta. Vänta. Varför det? Det är så spännande. Va? Vet du, Mumin, det är så fantastiskt att stå och se på havet när det drar ihop sig till storm. Tycker inte du det? Jo, visst. Men jag föredrar att inte bli våt. Du har rätt. Jag undrar vad hattifnattarna gör nu. De väntar på att det ska börja åska. Åska? Hattifnattar blir alltid elektriska vid åskväder. Elektriska? Åh, det regnar. Vilken regn. Det håller nog inte på länge så här. Du är ju alldeles våt. Tack ska du ha. Var inte rädd. Jag ska beskydda dig. Blixten slog ner. Absolut. Det är över nu, snorkfröken. Vilket fynd jag gjorde idag. Om man råkar befinna sig på en ö i en stor storm, som Muminfamiljen och deras vänner gjorde, är det bara att sitta där och vänta på att stormen ska gå över. Men om vattnet stiger och båten glider ut på havet, är det en helt annan sak.